Stampar rejält där Haglund. Haglund går utanför straffområdet. Han räddar där också. Han räddar där Karlgren. Han får exakt den starten han och AIK vill ha. Ja, Yasin då mot Kristinsson. Han går åt rätt håll, Kristinsson. Men AIK tar ledningen. Efter den första omgången har vi 1-0 för AIK. Karlgren tar lång tid på sig. Fortfarande utanför målburen, bortanför den samman. Nu ställer han sig i position. Starkt av Smarason. Riktigt starkt. Och han räddar den! Och den går därefter i stolpen. Och det är oavgjort efter två omgångar. Oj, oj, oj. Vansson och Väisänen. Iman Khalili härnäst står mot Karlgren. Det är oavgjort efter två omgångar. Bra straff. Som sagt var, lugnet själv. Det är oavgjort efter tre omgångar. Gå på kraft. Eero Markkanen. Och han skjuter över! En riktigt grov miss. Det är inte ens nära. Ja, det är ett upp för Hammarby efter fyra omgångar. Mål här då för Hammarby. Och Hammarby avancerar till semifinal i Svenska Cupen. Och han gör mål! Hammarby spelar semifinal i Svenska Cupen. Gör det mot Häcken. Karlgren, Kristinsson kramar om varandra. Och Hammarby-spelarna skyndar fram till sin målvakt och klappar om honom. Hammarby vinner. I stolpen. Det var här på Friends Arena. Han sköt sin senaste straff mot AIK. Då gick den i mål. IFK Göteborg har tagit ledningen. Vid straffpunkten att det är väldigt mjukt. Det är en lerpöl precis bredvid där. Där man sätter i foten. Det gäller att träffa bollen distinkt. Andreas gör det. Det kvitterar. Fostrad i Hästra i Småland. Har vunnit med dem förut och vunnit cupen. Då är det Göteborg. Höjer Klara. Gång inleds utav Solim Jack. Argentinare. Det är en sämre straff, mer eller mindre rakt på John Almbåge. Man ser knappt straffpunkten längre. Mikael Dyrestam kan ge Göteborg ledningen. Och han gör det. Sin karriär för Djurgården.
Nu måste han göra mål. Han skjuter i ribban. Han skjuter i ribban. Gabo inleder med att skjuta i stolpen. Så är IFK Göteborg svenska cupmästare. Ett tacksamt läge och så straff. Saken är klar. Pontus Farnerud blir matchvinnare tillsammans med Jonna Alvåge. IFK Göteborg har vunnit cupfinalen och supporterna stormar planen. Peña i stolpen. Är han möjligt i spåren? Ja, det spelar ingen roll. Jättebra räddning av Blasevic. Och Peña missar den första straffen. Chef Jesper Jansson lämnat läktaren, står ner med spelare och ledare. Besara. Han sätter den inte han heller. För Diawara går åt rätt håll. Och det är två liknande, likartade straffar. Blasevic ska rädda igen. Eller har vi ett första mål i straffbacksläggningen? Ja, det har vi. Hur kyligt som helst. Mål Malmö. Fänger brukar vara stark från 11 meter. Straff nummer två. Och den sätter han. Det är en bra straff. Även om Diawara går åt rätt håll så är det svårt. Snudd på möjligt att hinna ner. Det är stora skillnader jämfört med... Varsitt mål. 1-1 till straffbacksläggningen. Ja, rakt i mål. Den sätter han säkert Jo Ingeberget. Vad kan göra här? Steve Travelli mot Diawara. Ja, den går in. Den går in, men det är så nära. Han är svettigt. Han är på den där. Men mål är det. Med vänstern är det som gäller. Mot Blasevic. Och han drar den stenhårt upp i nättaket. Nej, det var ingen snack. Det var det sannoliken inte. Vi antecknar mål. Martin Olsson. Kort ansats. Ja, korta så här långt. Abbe Khalili. Han drar den också hur säkert som helst upp i nättaket. Du och jag har hållit på här med armarna lite grann. Han har haft en tung förlängning. Ska han kliva fram? Ja, det ska han. Hammarby och Malmö har gjort tre mål och missat en. Och han sätter hur kyligt som helst. Ja, verkligen. Och titta långt mot publik och Blasevic. Ges inte riktigt chansen där, va? Stå kvar. Med extra press på sig att sätta den här bollen för att fortsätta straffbacksläggningen. Astrid Zirmani. Ja, så kommer en signal så får han börja om. Oj. Se hur det påverkar. She ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy.